Vilket namn handlar det om idag? Det får ni se. Höj ljudet. Mm. alaykum Mohammed! Hur mår du? Må Allah bevara dig. Tack mamma, jag mår bra. Alhamdulillah! Och Må Allah bevara dig. Med. Vad gjorde doktorn? Limmade han din skada? Nej, vad då limma? Man måste gipsa. Han har ju brutit armen. Ja, precis. När man har benbrott måste man gipsa. Vet ni vad man gör då? Nej. Jo, man fixerar benen mot varandra med hjälp av gipset och sen läker det ihop igen. Alltså, skelettet växer ihop igen där det har gått av. Wow! Tänk att Allah den allsmäktige skapade människans kropp så att det kan hela och läka sig själv och det är Allah som är al-shafi, den som helar, botar och läker. Om du bara visste hur många bakterier och virus som finns runt omkring oss. Alhamdulillah, vi tackar Gud att vi inte kan se dem med våra ögon. En del av dem ser väldigt läskiga och obehagliga ut. Uh. Man kan säga att människans kropp ständigt är i krig vårt immunförsvar kämpar dag och natt 24 i 7 för att skydda oss från virus och bakterier. Plötsligt kan du upptäcka ett utslag eller en svullnad någonstans på kroppen och det är spår av en strid som har ägt rum. Och du har varken känt eller sett något. Se hur lungorna renar och rensar sig själv efter att en person har slutat röka. Eller se hur sår läker sig och hur den återgår till hur den var innan den blev skadad. Men ibland behöver människokroppen lite hjälp för att kämpa emot olika sjukdomar och skador. Därför har Gud, den som helar och botar, fastställt en universell lag i sina skapelser. För varje sjukdom finns det ett botemedel. Och det är läkarens uppgift att fastställa vilken sjukdom och skador du har för att ge dig den rätta behandlingen. Men detta räcker inte för att du ska bli frisk. Allah är Shafi, den som helar och botar, måste tillåta att man blir frisk. Vi tar ett exempel. Låt oss säga att du har den senaste mobiltelefonen. Vi kallar den för iPhone 27 XS. HWYZ8. Kameror 17 megapixlar och den har massor av andra coola funktioner. Men den är inte laddad. Så vad har du då för nytta av den? Ingen. Precis! Så om inte Allah tillåter medicinen att fungera, då kommer du inte ha någon nytta av den. Samma sak gäller för människor som är allvarligt sjuka och på väg att dö. Det finns ingen medicin eller behandling som kan göra dem friska trots att läkaren gör allt han kan. Deras sjukdom går inte att bota om inte Gud tillåter det. Allah har fastställt botemedel för sjukdomar och skador på tre olika sätt. Genom nyttig näring, alltså nyttig mat, genom mediciner och genom det som kallas det andliga skyddet. Och Den andliga läkningen på arabiska kallas ar-ruqya ash a-shariya”. Du lägger din hand på kroppen där det gör ont och sen läser du “El Fatiha” Och Därefter säger du “Jag söker skydd hos Allah genom hans förmåga från det onda jag känner och befarar”. Så hur kommer Rokia att bota oss? Nora, det är varken orden eller maten och inte heller medicinen som botar. Det är endast Allah som helar och botar. Allah kan bota oss med ett enda ord. Kun, Bli eller Var. Men han vill att vi ska leva enligt de lagar han har fastställt här i universum. Jag ska förklara för dig. När din pappa säger till dig “Gör dina läxor så får du din veckopeng”. Är det dina gjorda läxor som ger dig din veckopeng? Nej, det är pappa. Kan han ge dig veckopengen utan att du gör några hemläxor? Ja. Men det vore fel av dig att be din pappa om veckopeng fast du inte är klar med dina läxor, eller hur? Ja. Och alla ges de bästa och ädlaste beskrivningarna. Den troende kan liknas vid en flitig student som säger och tänker “Åh Allah, jag har gjort allt du har bett mig om. Jag har ätit bra och nyttigt, tagit med medicin och gjort rukhiyya. Åh Allah, gör mig frisk!” Men får jag ställa en fråga? Varför ber vi Allah att bota oss? Även de som inte är muslimer, när de tar sin medicin botas de av Allah. Och de ber inte. Och när vi ska dö, även om vi ber till Allah kommer han inte bota oss. Så vad är meningen med Du'a, att vi ber? Jo, så här är det. Du'a, bönen är det tecken som skiljer den troende från den icke-troende. Den icke-troende tror att det bara är medicinen som botar honom och den troende vet att medicinen ensam inte räcker till för att bli frisk och därför gör vi Du'a och ber. ”Åh Gud, vi tror på att det här är du som helar och botar”. Och inte bara det. Du går miste om både belöningen och välsignelser. Som belöningen för att du söker hjälp från Allah. Belöningen för att du litar på och vänder dig till Allah. När vi ber till Allah säger vi ”O Allah, människornas Herre, avlägsna plågan och hela den sjuke, ty du är den helande. Ingen läkning har någon verkan utom din, en läkning som inte lämnar sig någon åkomma.” Och vad betyder det? Jo, vissa människor tar sin medicin för huvudvärk men den medicinen är inte bra för njurarna eftersom den skadar dem. Andra tar medicin för att de har problem med njurarna men den medicinen kanske ökar deras blodtryck istället. En läkning som inte lämnar efter sig någon åkomma betyder alltså att vi ber Allah att bota oss helt och fullständigt på ett sätt som inte lämnar efter sig någon annan sjukdom. Sen finns det också sjukdomar som påverkar vårt inre eller hur vi mår psykiskt och de kan ge symptom som stress, ångest, rädsla eller att man känner sig ledsen eller kanske till och med arg. Trots att det bara är tankar och känslor så gör det kroppen sjuk och det påverkar också hela ditt immunförsvar. Därför är det viktigt att vi letar efter orsakerna. Vad är det som gör att du är rädd, stressad eller ledsen? Tro mig, Väldigt många av dessa sjukdomar beror på att människor idag inte har kontakt med Gud för att vi är för upptagna med livet här på jorden. Och därför så kanske vi slutar be, slutar gå till moskén, vi läser inte heller Koranen eller Yuddoha. Ja, till och med glömmer bort att Gud finns. Tänk så här, om du skulle spela fotboll nere på gården och Ronaldo var i ditt lag, skulle du vara rädd eller orolig för att förlora matchen? Allah i sin höghet säger till oss Allah är med dem som fruktar honom och de som gör det goda och det rätta. Allah, Allah, Konungen, den övervakande, den vise, den mäktige, den barmhärtige. Han är alltid med mig om jag fruktar honom. Han skyddar mig om jag ärar honom och påminner honom. Han hjälper mig om jag segrar för hans sak. Så varför ska jag vara rädd eller orolig? Tron på Allah helar och botar oss och han ska läka såren i de troendes bröst. Men sen finns det även sjukdomar som drabbar hjärtat. Såsom högmod, hat, avund, okunnighet och falskhet. Dessa är de absolut farligaste typer av sjukdomar. Fysiska sjukdomar som drabbar kroppen, de upphör när man dör. Men dessa hemska sjukdomar, hjärtats sjukdomar, följer med oss ända in till tomedagen. De får oss att förlora belöningar som vi har fått för våra goda gärningar. Botemedlet för dessa sjukdomar är att vi förstår och reflekterar över Koranens budskap. Hur? Jo, ta exempelvis el fatihah ”Iyaka na abudo” tillbe vi. Denna vers bearbetar och tar bort falskhet. Och iyaka na dig anropar vi om hjälp. Denna håller bort All högmod, det vill säga att man är kaxig och stolt fast på ett elakt sätt. “Ehdinas sirat al mustachim”, led oss på den raka vägen. Den håller oss borta från okunnighet och att hamna vilse. Vad bra. Men en sista fråga bara. Varför finns det människor som har varit sjuka länge fast fastän de ber? Så här är det Nora. Ibland kan sjukdomen i sig vara botemedlet. Till exempel som ett botemedel för hjärtats sjukdomar eller ett botemedel för våra synder. Profeten Muhammed sa “Den muslim som drabbas av en skada, även om det bara är en liten sticka, får sina synder raderade av Allah som kompensation för sitt tålamod.” Wow, otroligt! Ja, visst är det det. Men det betyder inte att vi ska önska oss själva skada och sjukdom. Vi ska alltid be Allah om god hälsa och välbefinnande.